Do agar nu de ho reng na somike so kola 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 de batan som kameru from Brun under huset so kola ha da for mamos installer a pump hela tiden de batan som blasa i pump i Brunen. Kolla. De kommer in från den här röret till brunnen. Och sen vi pumpar upp den med pump, dräneringspump. Ute. Ja. Så det är så man måste hela tiden försöka installera pump att hjälpa med dränering. Ja.